Och det blir Örjan Kihlström och Rocket Tide som inleder dagen. Och vad säger du om den här bekantskapen? Ja, en jättefin häst, verkligen. Ja, jag såg att du var ute och värmde först lite innan tävlingen och så där. Vad fick du för feeling där och inför ja, loppet i provstart och så? Nej, men det kändes som en fin häst och Reijo tycker också att det är en fin häst. Men sen, som vi sa innan, man vet inte förrän de börjar tävla, men han löste det också på ett jättefint sätt. Så det känns riktigt bra. Och det kändes när du väl vred på där som att ni ganska tidigt fick grepp på slutrundan. Ja, han tog i lite själv då sista varvet så att... Ja, det var väl han som skötte farten egentligen. Och sen när han kom först och blev ensam så kopplade han av lite grann. Det kändes som det var helt sparat. Grattis. Tack.